hejsan hejsan, här kommer en liten vlogg från min dag. Den börjar i studion här. Och då hade Adam här, hans cykeltrampa ramla av på vägen hit, det var ju galet. Sen så skrev vi lite musik, det var superkul. Och vi gjorde 2 stycken skisser innan det var dags för lunch. Jag åt från Favo, det var jättegott. Och sen drack jag koffein. Jag drack en jävla massa koffein den här dagen. Jag dricker ju inte alltid det, men när jag väl gör det så dricker jag väldigt mycket, har jag märkt. Sen här är lite outfit check för dagen, för jag skulle iväg här nämligen och hade sett ut som en påse skit hela dagen. Så jag försökte på något vis rädda upp det innan jag skulle iväg på det här teammötet. Och då så vinkade jag hejdå till studion och så bar jag mig av och köpte lite blommor och choklad. Satte mig i den här roliga taxin på väg hem till min A&R Cassandra, där mitt team satt och väntade. Och så hade vi möte där vi pratade framtid och vi även pratade roliga saker såklart. Och sen åkte jag hem.